Ja, god afton. Jag sitter och signerar album, hör och häpna. Det är söndag kväll, det är väldigt sent. Jag har krånglat med diverse saker och ja, nu signerar jag album. Nu signerar jag till Kristoffer Persson, till Poffe. Och han vill ha motiv Ragnar som dricker öl i svartvitt. Det ska vi fixa. Ja, det har ju varit en väldigt härlig sommardag och som ni kanske sett så har jag faktiskt unnat mig att bada. Jag badade egentligen aldrig i havet före midsommarafton, men i år så gjorde jag ett litet undantag. Det var svinkallt och det var inte trevligt. Jo, det var jättetrevligt. Men kallt. Och jag tror vi hittade för en gångs skull en någorlunda vettig badstrand i Stockholmstrakten. Stockholm är ju inte som Skåne. Det finns ju liksom ingen sand någonstans här nästan. Men vad heter det nu då? I Saltsjöbaden på El... Jag ska bara kolla vad det hette först här. Men en liten bit ifrån Saltsjöbadens, eller ganska nära Solsidan faktiskt. Vi lyckas göra en lång bilutflykt på förbjudna vägar först. Det här var någon slags herrgård som låg bredvid Saltsjöbaden. Vi frågade snällt och hur kommer man dit och så vidare. Sen så körde vi igenom hela det förbjudna hästgodset. Och kom hela vägen fram till badplatsen. Men sen var det stopp, för det var i bakvägen. Det var inte alls där man skulle köra. Så fick vi skamset krypa tillbaka förbi herrgården. Men vad heter den då? Älvkärret någonting. Så. Hej alla. Hej Ola, hej Emil, hej Kristina. Ja, man måste ju faktiskt bada. När det är sol och man är i Sverige så måste man ju faktiskt bara göra det. Så. Och nu slipper jag bada på midsommarafton. Just det, det inte var färg. Jag brukar egentligen bara bada midsommarafton. Men i år så blir det nog ett sånt här corona-anpassat online-firande, tror jag. ...143 har vi kommit till.
Så, men vi tar väl en till då. Det stämmer att jag inte minns vad den här herrgården hette. Jo, Erstavik heter det. Erstaviksbadet. Så att Erstaviks herrgård och du baron greve Erstavik som idag såg en grå stor Chrysler rulla förbi din på din tomt. Förlåt, det var inte meningen. Jag trodde att det skulle gå bra. Men vi kom ju som sagt helt åt helvete fel. Men jag hoppas vi ses under trevliga former. Vi hittade sen rätt väg genom att köra 8 mil runt om dina ägor. Men det var väldigt, väldigt vackert. Mycket trevligt. Bra bad. Andreas Myrin. Det är du. Hej Peter. Hej Billy. Du vill inte ha någonting särskilt, så att då får du väl någonting konstigt då. Jo, jag har lite pyssel förberett här. Det är 2 pyssel egentligen. Jag har en beställningsteckning som jag ska göra. Tänkte jag. Och jag har också förberett en en grej man kan göra med samlingsboxen. Och det kan jag visa nu, tänkte jag. Tam-tam-tam-tå. Hej Claes. Så du missade den? Aj, då. Ja, jo. Nej, men det kommer nya. Det finns en ny nu, tror jag. Och jag fortsätter ju rita. Så att alla kan vara med. Nu ska jag visa någonting annat som jag håller på med, som jag har fått en. Det här är alltså inte en Tradera-teckning, utan det här är en beställning. Från någon som, ja, precis som du Claes, missade Kalle Hobbe fanarten. Men jag lovar honom att göra en specialare som kommer att se ut ungefär så här. Det här är alltså bara en skiss, det här är inte originalet, utan nu ska jag bara få ett hum om hur det ska se ut. Och motivet är väl bekant. Det är ju det här Nallepu mimet som har cirkulerat, fast med Kalle Hobbe och Herman.
Och Kalle Hobbe, kanske världens bästa serie. Finns. Eller fanns nyss som en Kickstarter. Men finns nu också som en Crowdox någonstans. Jag är rätt säker på. Så det går fortfarande att boka upp sig på den här boxen med precis allt. Under de 10 år som Bill Watterson tecknade. Det tycker jag ni ska göra. För det tänker jag göra. Skissen till den här teckningen kommer kanske att bli till salu, men originalet som jag kommer göra alldeles strax, det är redan sålt för en ohyggligt hemlig summa pengar. Fan. Du menar fanarten på Kalle Hobbe gick för jättemycket. Hur den här senaste gick, jag har ingen aning om. Min röst, den ber jag mig ursäkt för den är lite raspig tycker jag nu. Eller så är det mikrofonen som gör att det blir så här. Mest fixa med mitt lilla pappslöjdsprojekt som jag har kommit på. Det var egentligen inte meningen, men sen så slog det mig ju att man kan faktiskt använda de här samlingsboxarna till någonting annat än att ha böcker i. Det kanske ni redan har kommit på. Men jag ska strax visa. Jag kanske ska tillägga på mitt badäventyr förut att om ni ska åka till Erstaviks havsbad eller badplats eller vad det nu heter i Saltsjöbaden, så följ inte Google Maps som vi gjorde, för att det, vi höll på i 2 timmar och krånglas omkring på förbjudna ridvägar och stuteri områden och annat. Så att åk till Saltsjöbadens centrum eller åk mot Älgö och sen så kommer ni att se en skylt till Erstaviks parkeringsplats. Sen får man faktiskt gå 1,2 kilometer. Men det var det värt. Vi får se, jag väntar fortfarande på åtal. Nu ska vi se, Jocke. Jo, men jag skriver visst signaturer, eller årtal på signaturerna. Men ibland så glömmer jag dem.
För jag är nämligen senilement. Jag är över 50. Så att om jag inte gör det så är det av misstag. Men jag försöker skriva årtal så fort jag kan. Jag lovar. Jag ska försöka bevisa det genom att göra ett årtal på den här alldeles strax. Så, det här är alltså skissen till någonting som ska göras klart alldeles strax. Nu ska jag signera den med årtal. The skiss is done. Ja, färg är... Det gör allt faktiskt. Hur mycket jag vill ha för skissen? Ja, det kommer bli huggsexa om den på Tadera. Om en stund. Vi får se, helt enkelt. Det kan bli allt från ingenting till några tusen. Vi lämnar den nu. Nu ska vi leka. Och leka, det betyder att vi ska pyssla. Om jag visar det här så ska vi se, är det någon som kan gissa vad detta är? Den som gissar rätt först vinner en promenad till 7-Eleven. Okej, om jag lägger till den här, kan ni gissa då? Jo, det kan ni. Ta bort skissen här. Så. Det här är alltså samlingsboxen, som ju är tillverkad enbart för att samla serietidningar i. Men om man lägger till den här lilla ritningen här. Den här ska jag lägga upp sen, såklart. Så att ni kan tanka hem den. Ja, Kristina, det är rätt. Vi har en vinnare. Så vi tar den här ritningen, vi klipper lite hål här så det går att vika den runt boxen. Jag hade tänkt att göra den här så här från början, men jag blev stoppad av mina medkumpaner som tyckte att du börjar balla ur nu, så att det ser till att bli klart bara. Vi limmar på den här lilla
snitsiga ritningen. Kanske så fäster vi den med ytterligare en tejp någonstans här. Ta papperstejp. Papperstejp är bra. Inte den här som jag använder nu. Så. Och sen så tar ni en skalpell av, i mitt fall, märket Gillette faktiskt. De gör inte bara rakblad utan även kirurgiska skalpeller. Så att försök att träffa en kompis som är kirurg. Mudda hans fickor och så snor ni en sån här British Standard 2982. Jag googlade på vad det betydde, British Standard 2982, och jag måste ha hittat världens äldsta Facebook eller internetsida. Det var från 1986. Det är alltså bara en standard för sjukhusmateriel. Svenska skalpeller finns också att köpa på Matton, tror jag. Det här var standardutrustning på reklambyråer på 80-talet. Sen skär man sakta, säkert igenom pappen. Sågar man sig snyggt igenom här. Kanske det här skalpellbladet inte är jätte. Det är färskt. Envis vinner. Bara med skalpellblad är att de kan gå av och sprätta upp i ögonen på dess brukare. Och det har hänt nästan alla jag känner i min ålder. Jag har haft tur, jag har inte fått det i ögat utan jag har fått det en halv centimeter ifrån ögat. Det kan göra stor skada. Det funkar även med en tapetkniv. Just om det här inte funkar nu som det är direktsändning, men lita på att det gör det. Inte fan kan väl jag tänka fel. Så. Cirkeln får lite jobbigare. Den här videon får väl gå under taggen pimpning då, antar jag. Mina barn var, som är väldigt energiska YouTube-tittare när de inte är duktiga i skolan, de tyckte att jag borde pimpa någonting i direktsändning, och då kan jag fråga er då, vad fan ska jag pimpa? Skor var populärt tydligen. Men då har vi bara en skosolek som kan känna sig utpekad. Jag kanske ska göra ett mobilskal. Bara ett.
går förmodligen mycket bättre med laser, men det vet ni ju säkert redan. Nu har jag ingen laser hemma. Säkert det bästa sättet att börja skära. Här känner jag. Så. Vi har ett hål. Nu ska vi se. Nu har jag förberett här så jag hittade en gammal. Det här är ju lite tjockare papp då i den här boxen än vad det är i vanliga skräpboxar. Men jag har förberett här. Jag hittade en gammal förmodligen numera surnad vinbox i ateljé. Ska nu testa om det passar här. Jag tror att jag har samma standard, men det är inte helt säkert. Nu ska vi se här. Vi för in den här. I bak. På lådan. Snällt här. Det är väldigt tjock papp i den här lådan. Det är för att det här är kvalitet. Du ska ut där. Så. Tänk om det inte riktigt passar. Det är ju skitpinsamt. Så. Ja, men lite våld får man sagt innan också. Men ja, nej, men det funkar nog. Så att ja, köp en box extra och öva på. Så kommer ingen kunna se. Jo, det kan man ganska tydligt se vad som gäller här. Sådär. Kan krävas viss intrimning till olika boxar och olika standarder. Men ni är ju händiga så att det fixar ni säkert. Ja, det var kvällens pussel. Nu ska vi måla lite grann tycker jag. Bort med dig. Är det den här som gäller?
Pimpa en Fiat. Jag har tyvärr ingen Fiat. Jag har en stor Chrysler Voyager i sig som jag kan pimpa. Om de vill köpa den, för jag vill gärna köpa en ny bil. Men hör av er om ni har ett par hundratusen extra över. Så ska jag gärna handmåla den och sälja den till er. Ja, öl i box, det finns ju utomlands. Men det har inte riktigt blivit någonting i Sverige. Jag vet inte varför, om det är Systembolaget eller om det är någonting annat som sätter pinnar i hjulen. Vi får se. Jag har nästan aldrig skurit mig i fingrarna faktiskt. Jag är bra på att hålla dem i schack. Det är redan för sent. Jag har redan signerat någonting i blod. Ja, nej, men nu ska vi göra den här tycker jag. Vi ska... Ja, men kom hit med din Harley. Det är bara att köra hit så ska jag signera den. I någonting snyggt. Det är bara att ringa. Nu ska jag måla den här. Ja, nej, men det är ju faktiskt korrekt. Man kan ju ha det här, man dricker särskilt mycket vin. Utan vi dricker mest öl faktiskt. Så att öl... Öl i box är nog faktiskt det någonting vi måste kämpa för. Vi får se hur det går. Nu ska vi se, har min kamera dött? Nej, den är kvar. Så. Nu ska vi måla. Och det ska bli så här. Det ska bli snyggare än så här. Och nu har jag fört över den här skissen till ett lite större ark. För jag har ju världens största skrivbord, men det är ändå alltid fullt. Varför är det så? Jag kanske borde mässa. Låt mig ha ett strange interlude här. Nu ska vi se. Nu väckte jag en skärm till och då kastades allting om i olika konstiga... Måste vi få ordning här. Så. Jo, jag måste hitta... Så, han som har beställt den här tavlan kanske borde få veta att den tillverkas nu.
Hej Lasse, jo men det var snällt sagt. Har du inte varit med förut? Jag tycker jag känner igen dig i flödet. Du har väl mejlat mig väldigt mycket förstås. Men jag tackar. Ni ser nog, ja men ni ser nog lite grann hur skissen ser ut här. Jag brukar då göra så här att jag skissar med blå penna. Och så lägger jag på färgerna först. Och så tuschar jag sen för att det inte ska bli för kladdigt. Och akvarell är ju lite råddigt för att det brukar kunna flyta in i varandra. Så då får man ta lite bitar i taget. Eftersom jag inte har någon smältutbildning så brukar jag då blanda tekniker precis efter eget huvud. Det kan bli ganska kaotiskt, men nu målar jag mycket med såna här Copic-pennor som är alltså alkoholbaserade spritpennor. Och de är också lavierbara, så att de funkar ganska bra ihop med akvarell. Då tycker jag att det är bra, då får de vara med. Alla som kan blandas, de ska få blandas. Jag brukar inte vara politisk alls i mina serier eller sändningar särskilt mycket, jag kanske lite. Men jag tycker att det är så skönt att den här jävla idioten Alexander Bard har fått sparken nu från TV4. Det var fan på tiden. Vilken jävla idiot. Vi behöver inte ha rasister i media. De kan få marschera med sina jävla skjortor på vissa dagar. Och sen skickas iväg med bussar. Nu ska vi se. Bakgrunden ska inte vara så, den ska inte vara så markant. Den ska vara liksom väldigt, väldigt diskret tycker jag. Särskilt i Kalle Hobbe som verkligen är en sån serie. Det var så här jag satt och målade mina omslag till Hermans olika album för länge sedan. När allting gjordes analogt. De första omslagen jag målade digitalt, det började med att jag kom på att men det här med bakgrunden, kan man inte få lägga in den för sig sen och göra den för sig så den blir jämn och fin och snygg. Och det är ju just det som är grejen. Nu ska vi se. Jag har jag är på 242 av böcker. Jag har 600 kvar. Det tänker jag att det ska jag hinna med innan semestern.
Och sen så fortsätter vi efter... Jag kommer inte vara ledig hela sommaren, herregud. Jag kommer sitta och jobba. Var jag nu hamnar, i Skåne eller på Öland. Nu ska vi se. Nu tar vi den lilla... Lilla Kalle. Ja, nej, vi glömmer Alexander Bard. Vi behöver aldrig mer prata om honom faktiskt. Han är ett specialfall. Så. Så, nu har vi hudfärg klart. Nu är det bara det att nu får vi inte göra någonting som ligger nära den. För nu ska den få torka i fred. Vad gör vi då? Då gör vi brunt. Vi gör lite brunt.
Nu ska vi se. Det finns ju en förlaga till den här teckningen som är en Nalle Puh-illustration som jag är rätt säker på att de flesta har sett i sitt Facebook-flöde. Så, nu har väl det mesta torkat ut. Nu kan vi få på lite gult här. Gula färger är mycket känsliga för att bli smutsiga. Och även den här, men den är ganska rengjord. Så. Ja, Bill Waterson är ju faktiskt... han är ju bra på allt. Den jäveln. Eller var, eller är. Han är fortfarande bra, det är jag helt säker på. Att han inte... teckna längre. Så att ja, han är ett föredöme för oss allihopa, helt enkelt. Ständig inspirationskälla. Nu är det så att den här tigern ska nu vara lite mera guldgul. Guldgul, det blev han. Som sagt, det här är ju hur jag tecknar Kalle Hobbe. Inte hur det egentligen ska göras. Jag har aldrig träffat Bill Waterson. Jag hoppas jag får göra det någon dag innan jag dör. Då vill jag inte ha skäll, för det var fult. Nosen.
Ja, jag vet inte vad Bill Waterson riktigt gjorde. Gary Larson slutade också tvärt och bildade ett rockband. Och jag har bara för mig att Bill Waterson gjorde en liknande, att han ägnade sig åt musik ett tag. Men som sagt, han är väldigt hemlig och jag är inte speciellt påläst, så att jag vet inte vad han gör just nu. Men vi hoppas ju alla på en återkomst såklart. Ja, en kalender kom det. Som var jävligt snygg såklart. Och jag har den inte i min ägo, jag önskar att jag hade det. Nu ska vi se. Lilla hobby här.
Så, nu är det målat färdigt. Nu ska det tuschas. Jag ska pröva det. Jag ska testa. Så, nu behöver vi torka här. Och medan vi torkar så kommer vi att... Ja, det är ju väldigt sent, då är det 12:30. Jag ska upp tidigt imorgon med en dotter till tandläkaren. Men jag låter det här torka. Och... Så. Så signerar några böcker medan det här håller på. Till Åke Persson. En Herman med solbriller och en öl och en blond kvinnlig Herman bredvid. Och en öl. Så, det var svartvitt, eller hur? Ja, det var det. Vi kollar på den här. Har den torkat? Nej, det har den inte gjort. Då tar vi nästa. Lukas Lindell. Herman sitter nästan för en skärm och spelar datorspel. Det skulle jag ju aldrig göra med här tid. Jo. Det skulle jag ju. Jag måste få rita en sån där skärm som fanns när jag var barn. Som var 2 meter djup. Mina barn förstår inte hur bra de har det när de sitter med sina LCD-skärmar som faktiskt funkar och som är snabbare och bättre än de här asen som vi tvingades ha på 90-talet. Fruktansvärt var det.
man idag kan spela spel som på min tid krävde en Cray-dator kan man nu köra på en laptop. Det är inte heller rättvist, men ja, världen är inte rättvis. Fråga, fick jag med numret? Ja, nummer där. Nummer där. Nummer där. Jo, jag tror att numreringen funkar. Kolla. Jag skulle säga att numreringen funkar bättre nu när jag gör manuellt än med stämpel. Stämpel är mycket lättare att glömma. Då ska vi se till Stoffe. Och någonting över. En demon. Mm-hmm. Nu ska vi se. Och en ölbok också. Ska vi se. Nu ska vi inte glömma den. Färg, men det här tycker jag det lämpar sig väl för färg, eller hur? Så, nummer 247. Men, då ska vi också ha med en bok. Vad är ölböckerna? Det finns några kvar, de är också snart slutsålda. Men vi kanske måste göra ett nytryck, helt enkelt.
ser vi också till Kristoffer. Så man kan alltså lägga till böcker i crowdboxen efter kickstarten. Även på denna som håller på nu. Så har ni inte den här ölboken så tycker jag att ni borde hugga den ganska fort. För den är snart slut. Ska inte ha någon numrering här egentligen, men så, nu ska vi se. God afton, Rasmus. Ja, just det. Nu ska vi se. Vad använder jag för mjukvara? Jag använder något som heter iCam Live. Som ett program som det finns bara för Mac. Och den är väldigt bra tycker jag. Den har väldigt mycket funktioner. Den är lite rörig. De uppdaterar hela tiden och är väldigt entusiastiska utvecklare. Så man får hänga med i svängarna. Men den kan då stoppa in två kameror. Åtminstone jag har problem att få två externa kameror att funka samtidigt. Men åtminstone en kamera funkar alltid. Och sen har jag Macens inbyggda. Jag kör från en laptop. Så jag har den vanliga FaceTime-kameran. Och så har jag köpt en extern mikrofon. Här. Eftersom den inbyggda mikrofonen är för jävla skitdålig. Även de mikrofonerna i de här kamerorna är ju också ganska kassa. Men jag kan lägga på bilder, jag kan lägga på text, jag kan dela skärmen, jag kan visa bilder, jag kan lägga på överläggsbilder och jag tycker att det är ett bra program. Det finns gratisprogram som heter OBS, Open Broadcast System. De fick inte funka alls tyvärr. Men jag var väl lite stressad helt enkelt. Det är många andra som lyckas få det att fungera. Så att men det här jag kan rekommendera iCam Live. Det är bra. Det kostar då 120 spänn i månaden. Så det är ju en liten investering såklart. Jaha, nu ska vi se. Vi ska ta och lägga den. Synka lite bättre i bild här. Sådär. Så. Där ska jag ligga. Nu ska jag alltså tuscha den här teckningen. Vi lägger
lägger den där.
Så nu är det faktiskt så att jag måste faktiskt sticka hem. Min nattbuss, den går nu. Så att... det är ingen fel på min rygg. Den har klarat sig i evigheter. Jag har ett höj- och sänkbart, inte bord, men i alla fall stol. Så att, nej. Just min rygg är det ingen fel på. Det är huvudet som kokar. Hörrni, jag måste säga godnatt nu en sväng. Jag fortsätter med det här imorgon. När jag varit hos tandläkaren med min dotter som ska dit skittidigt. Så att vi fortsätter imorgon helt enkelt. Jag säger godnatt och så ses vi imorgon. Hej då!